Ja, människor gör det svårt för sig. Kanske var du lycklig när du skrev, det vet inte jag. Jag tror aldrig jag sett dig lycklig. Jag tror inte du var lycklig ens den dagen du gifte dig. Eller den natten. Den natten jag sällan ska glömma, Jean. Din bröllopsnatt. Min bröllopsnatt. När vi kom till hotellet så sa du ju aldrig slut, jag går och lägger mig. Och jag, vad i helvete skulle jag säga, så sa det gör jag också. Så gick du in i ditt rum och jag gick in i mitt rum. Det var min bröllopsnatt. Det var min bröllopsnatt. Jag har aldrig blivit så förmjukad i hela mitt liv. Hon hade inte så mycket roligare hon heller, om man nu ska kalla det roligt med dina små försök. Jävla hon, jävla hon. Vet du vad? Jag tror att du är så sjuk så att vi båda skulle skrika om dig. Dig avskyr jag. Vill du att jag får, vad heter det? Drägel. Du kommer drägel. Nej, jag tänker på det. Se. Ett varmt sköte. Blåsa tanken på mig att spik. När du arbetar, då vet jag att du är fullt sysselsatt. Men tar livet av personen dina pjäser. När du inte arbetar, och det är det jag menar, Jean.